Hejsan! Jag heter Roger Olofsson. Jag är ordförare i Energinätverket Green for You i Grästorp. Vi arbetar bland annat för att skapa ett fossilbränslefritt samhälle. Och då har hampan kommit väl till pass. Vi har haft några provodlingar. Och vi har ett år nu drivit ett projekt åt Energigården. Hampan som energigröda. Men för att börja från början, då ska vi så. Man måste göra ett fint vårbruk på en mullrik, väldränerad, välgörslad jord. Hampan är en kräsen växt. Den växer sakta de första 3 veckorna, så därför är det noga att ogräset inte får överhand då. Men sen har ogräset inte en chans. Hampan kväver allt inunder sig. Den växer flera decimeter om dagen ibland. Det kan nog bli frö här egentligen, men det har det inte blivit, va? Nej, det är nog inte riktigt lika långt kommet. Men frö blir det ju. Ja, du ser det. Där är ju småskott vid varenda blad här, va? Och högt är det också. Ja, det når ända upp. Ja. För tidigt vissnade blad. Är det kalibriste? Ja, det sa han. Och sen är det då bomullsmögor och gråmögor som gör att det är massa pinnar som ligger döda. Jag och så Göran Andersson, vi har prövat att skörda med en slåtterkross. Där inne sitter det fint. Ja. Vad tror du om det? Det är färdiga rep snart. Jajamän. Det är en färdiga rep. Det är bara att jag. Ja, drar du åt det nu? Ja. Då kan jag boxera bilen i det. Det blir en del handarbete. Vi har även provat en skördetröska och där hampan var vattenskadad och inte var mer än cirka 1 meter hög. Där gick det ganska bra. Men sedan kom vi ut i bättre hampa som var styvt 3 meter. Då körde vi tills det blev stopp i cylindern. Och då gav vi upp höstskördningen och så väntade vi tills våren och då kom Rune Olofsson med sin jaguarhack. Och här använder Rune för första gången ett radoberoende majsbord, så kallat Kemperbord. För att få ett rationellt byte av kärror så har Rune hittat då en koppling. Han bara ställer ena kärran och så hämtar han nästa. Och fågelbo. Perfekt material. Ja. Det var jädan vad smått det blev. Jag trodde det skulle bli helvete sen och lasttat med. Vill du ha ett längre? Lastmaskin eller? Nej, det ska vara så här. Här kan vi se hur mycket spill det har blivit efter helsädsbordet. Och det ser ut som ett kraftigt tröskbord.
Och efter det här majsbordet så blir det ju nästan ingenting. Thomas Jakobsson från Tommelilla har provat olika skördemodeller. Den 22 januari 2003 provades en rapshuggare med roterande knivar. Det fungerade, men det ville fastna en del. Pressade gjorde han med en New Holland 940. 2004 var ett mycket snörikt år, så cirka 75% av hampan var nedtryckt så att han använde en ringvält. Det fungerade ganska bra och sen hade han den här maskinen och strängde av med och pressade med en vanlig New Holland storpress. 15 april 2005 skördades den med en slotterbalk som hade rörliga fingrar. Det fungerade väldigt bra. Efter den stränglades materialet för att sedan pressas med en New Hollands press. I Tyskland där skördar man i augusti och det får fälttorka. Sedan pressar man det. Och anledningen till det är att man är mån om att få så hög fiberkvalitet som möjligt. För att skörda en frösort som heter Finola så kan man använda en vanlig skördetröska. För att kunna transportera och eventuellt lagra utomhus så har vi prövat tre olika modeller för att komprimera den så kallade hampaullen. Det här är en Bala miljöpress, även kallad soppress. Den lyckades klämma ihop hampan så att den vägde 162 kilo per kubikmeter. Vi har även provat en Orkel toppmatad press. Där blev balarnas densitet 204 kilo per kubikmeter.
Så har vi också provat en sopbil. Och den lyckas klämma ihop hampan så att en kubikmeter vägde 197 kilo. Ja, vi ska försöka att separera fibern ifrån vedämnena. Och det ska vi göra med en gammal skördetröska. Ja, då har vi separerat en bal. Det var ett hårt arbete att stoppa hit i tröskan, men det gick bra. Och vi hade inga böttar i elevatorer, så därför så kom allt vedämnena där. Och det som gick över sållerna, det ligger vid hjulen där. Det är en blandning av fiber och vedämnen. Och så i bak har det kommit fibrer och de är ganska rena. Det här ska bli isolering på en vind. Och för att kunna få det dit så har vi prövat en vanlig hårdpress. Ja, nu börjar hampan komma till sin slutdestination. Så räcker det inte till, så vi bara lägga på ett lager till. Ja, hampaullen till konsumenten, det är att göra briketter. När separationsgrejerna kommer igång ordentligt så kanske man kan göra pellets också. Det här är bilder från Gudhems kungsgård, och sen har även Thomas Jakobsson en brikettpress. Hampabrikett gjord på mestadels hampaved. Där merparten av fibrerna är borstade. De blir ju lite mjukare nu. Men än så länge finns det allt en hel del kvar idag. Ja, för fasen. Och nu har det gått 15 minuter sedan vi la in. Och så har pannan gått upp. Pannan har gått upp 12 grader. 12 grader? Ja. Och det är 12 kubik vatten? Ja. Här på Sotenergi finns det en stor fastbränslepanna som bildas med halm. Vi har levererat ett par balar med hampa. Och det fungerade bra. Vi har även levererat lösull i container. Det vill dock hänga sig i utmatningen av containrarna. Ja, det här är ett mycket enkelt sätt att få värme av hampa. Ja, nu kan man köpa hampabriketter i butik och så kan man gå hem och elda dem i sin panna och njuta av hampavärme.